5 fiskar, 9,8. Det var inga rekordfångster som deltagarna i torskfisketävlingen Öresund Cup hade med sig in i Landskrona hamn när tävlingen avslutades på söndagen. Det var dåligt med fisk, riktigt dåligt med fisk som vi fick upp. Men det syntes massor på ekolodet, men de ville inte upp. Ingen som ville nappa? Nej, det var 10-15 fiskar på båten, så var det bra. Så det var... Hur kan det komma sig? Ja, ostliga vindar, mycket Östersjövatten, högtryck, lågtryck, vad som, jag vet inte. Jag var glad jag fick en fisk. Tre båtar med cirka 110 deltagare deltog under 2 dagar i Öresund Cup. Och det var inte bara dåligt med fiskelyckan. Det var även ganska kallt i vinden ute på sundet. Det är ingen värme. Hur gjorde du för att hålla värmen då? Välklädd. Det är att byta handskarna om man blir blöt. Det är det man får göra. I tävlingen fanns ett pris på 30 000 kronor till den som slog Öresund Cups rekord på 16,2 kilo för en torsk. Men det var ingen i närheten av denna gång. Och det verkar inte vara det viktigaste i heller. Det är det att man träffas ett gäng och så. Som gör det roliga, gemenskapen.